Nej. Jag behöver hjälp med min mobil. Är den trasig? Ja, jag kan inte koden. Är det din mobil? Ja, det är det. Har du papper? Nej, jag fick den av min mamma. Hon dog förra veckan. Mm-hmm. Ja, det är sorgligt. Hur mycket vill du betala? 20-lapp. 20-lapp? Kom an, 20-lapp säger han. 100. 100, det är bra. Betala 300. 300? Ja. Så mycket kan det inte kosta. Om du inte betalar 300 så ringer jag polisen. Okej, 300 blir jättebra. Okej, bra. Juan, hämta sladden. Vänta, vänta! Pengar först! Så, nu öppna. Ja, tack så mycket. Nej, inget. Han kom in, jag fixade hans mobil och han betalade 100. Okej. Okay. Jag bara vill hjälpa lite sen. Det är bra. Hur mycket är det med 100?